heter Caroline. Jag kommer från Piteå. Och jag flyttade till Stockholm för 10 år sedan. Och sedan dess så har jag sysslat med det här. Shower och teater och skådespel och sång. Jag provade på allt när jag var liten. Jag spelade fotboll, jag spelade harpa, jag gick dansklass. Men sen så hittade jag det jag ville göra. Jag älskar att få gestalta karaktärer och få kostymer. Men jag började sjunga när jag var 16, alltså offentligt. Men ingen av mina vänner eller någonting visste hur jag sjöng förrän jag var 16. Att få åka ut i landet och träffa folk och olika slags människor, olika scener. Och så ger en liten nerv för att det är alltid olika. Jag tycker att det är superroligt.